pratas om 10 000 fler poliser. Man kanske skulle prata om 10 000 fler socionomer, 10 000 fler fritidsledare istället. Socialen har inte tid, de orkar inte, de hinner inte vara med på förhör ens. Han var med i en tv. Agenda, fräckt jobbat. Hovmästaren, det är en tv i min tv. Eller är det så här att han är hemlig polis, så han vill inte vara med i tv. Men om du är med i en tv inuti tvn, går det bra? Ja, här har du kardan.